2000 years later. Hallå och välkomna till en ny video. Och idag ska vi köra lite Clash Royale. Ja, Clash Royale då. Ja. Ola uttalade lite fel, men vi ska öppna lite kistor först bara. Och förresten, Edvin och Ivar är också här. Vi är här. Typ som vanligt. Nej, nej. Inte vanligt. Nej, inte längre. Men, för vi har en egen kanal som heter Gaming Masters. Ja, nu. Ni kan kolla in den. Ja. Det är väldigt många som heter det, men... Så donatar vi lite. Ja. Och kör... En Friendly match. Battle! Ja. Okej, nu får vi se. Det är Friendly Battle då. Ja, och det är jag som kör. Men, de har bytt nu. Ja. Vi börjar med en Valkyrie där nere. Hon kör. Interesting. Fan, Erik. Just det, fan. Ola, du klarar inte av din egen däck. Inte du heller, Erik. Oh, jädrar. Jag skadar med. Du, oh, jädrar, hur fan? Hur kunde jag få så jädra lite helt plötsligt? Det var ju lite random. Fan. That's exactly. What the heck? Det var ju inte lite fail. Ola, du missade dem. Det var kanske lite onödigt, men... Jätteonödigt. Oj då, jädra var lite desskadade. Det var absolut onödigt. Mm. Du är alltid onödig. Fan kom det ifrån? Mig. Vad annars? Men vad fan är detta för push? Och jädra getting. Vad fan, nu har jag inte något elixir eller. Gud, du kommer dö. Barbarians igen. Men kolla bomber på towert. Mm. De är inte lite dåliga. Vad fan var det, Ola? Jag gillar att köra rocket. Nej! Fan också. Minions är jättebra mot bloons. Jag vill få det där kramtornet. Du kan gärna ta det här. Men nu kommer den här med. He's has skaffinga army. Nej. Jag kommer dö här. Ivar har en sorts svängelska som är gjord av svängelska. Mm. Han har gjort om svängelskan helt enkelt. I'm has göring that. Tyst. And I'm are so dolly in the engelska. Ha! Okej, vad var arrows? Ja, bomber. Nej, okej, vi säger att man inte får använda arrows nu. Ja, okej då. Nej! Inte arrows. Så bara gjorde han det. Men inte på towert då. Ola, hur kan du... Kom igen! Man fick använda rocket. Skit. Boom! Ja, men... Första vinnen, vi ska köra en gång till. Nej, vi ska köra friendly. Eller hur menar, vi ska köra nu... Live attack. Ja. Mm. Säg att vi vinner nu. Mm. Vi requestar ett hook. Håll tyst. Men, ja. Archers. Kör live attack nu, Ola. Vänta. Okej, vi möter Joe från Cold Love. Åh, nu så fan. Han ska förlora den lilla... Åh, han kör med spanerdäck. Det är inte helt säkert. Nej, men han gör ju det.
Man kan ju ha, man kan ha ett sånt där. Okej, jag tror han kör med spawnerdäck. Det gör han. För eller? Ingen använder spegoblins. Det är helt ute sen uppdateringen. Okej, vi vill att han slösar någon Alex. Och det var nära på att den inte skulle träffa. Så jag är jävligt nervös nu. Han och Arrows också, Ola. Men jag kommer inte få det i tid. Det var rätt så smart spelat. Och honom? Mm. Och han bara, nej, tycker jag inte är så bra. Okej, nu kör vi en liten push här. Jag har aldrig varit. Ja. Åh, oh, kom igen, ta den inte. Jesus, vilken dålig man. Åh, oh, där säker kommer vi väl ta. Säker på att han är man, Ola? Eller han kan... Ja. Du sa ju säkert att han är man. Att han är man. Det var självdis. Okej, vi har faktiskt vinnen nu. Ja, vi måste vinna nu alltså. Den här däcken var rätt bra. Den är bra. Ola bara, vad heter det? Försvara nu. Oh, jädra getting. Nej, men vad gör du? Ah, fan. Nej, nu skulle jag fokusera på draken. Nej, men Ola, attackerar inte. Jo, men vi vill. Oh, nu kan han, kommer han ta det towert. Nej. Nej. Okej, okay, men vi har ju det towert, så att... Nej! Vi har det towert, Erik. Uff. Tack för lite extra damage. Ola, andra sidan, ja. Oh, uff, shit. Det var precis. Han använde en ballon. Vi skulle... Åh, oh, jädrar! Åh, oh, nej. Ja, du. Huh. Du. Okej, nu är det bara att rocka två gånger. Ola. Ta inte för mycket nu. Ja. Verkar ju... Ja. Ja, då... Two crown win. Nej, två. Two ja. Crown win då. Ja, 2 crown. 2-0. Åh! Agit. Och lite där. Ja. Starta och unlocka den. Mm. Så, men det var allt för den här videon. Ja. Hoppas ni gillade den. I sådana fall, glöm inte prenumerera. Och här är däcken då. Ja. Lajka. Ja, lajka. Prenumerera. Och kommentera. Så ses vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!